Åsa har bara varit i Malmö i några timmar, men bestämmer sig för att ge sig ut och arbeta direkt. Hon har bestämt träff med Helena, en barnmorska som arbetar med att hjälpa de prostituerade i Malmö. De ska mötas på Industrigatan, som i flera år har varit den plats där prostituerade håller till. Åsa försöker hitta organisationer och eldsjälar som arbetar med att hjälpa utsatta kvinnor. Volontärarbetare har sällan stora resurser, men hittar Åsa någon som hon gillar tänker hon skänka delar av sin egen förmögenhet för att de ska kunna fortsätta med sin verksamhet. Men uppdraget är hemligt. Åsa har sagt att hon själv är volontär och att hon håller på med en dokumentärfilm om utsatta kvinnor. Helena är barnmorska som jobbar med verksamheten Sprutbytet, där de hjälper prostituerade med rena sprutor och andra hälsoproblem. Nu ska du få visa mig vad det är som händer här egentligen. Men bara medan jag har stått och väntat på dig här så har jag sett massor med så här konstiga bilar som åker fram och tillbaka och vänder. Och jag är bara liksom ensam, står en ensam liksom karar i bilarna. En som har, till och med hade en barnstol i bilen. Ja, visst. Det här är ju en gata som många gatuprostituerade går på. Och det är ju som du säger, här är egentligen inga bostäder. Här är återvänd dessutom, återvändsgata i nuläge. Och ändå är det så mycket bilar som kör fram och tillbaka. Alltså jag som har arbetat med prostituerade i 20 år har ju då hört många historier. Och man har ju den här uppfattningen att prostitution det köper män som har svårt att få sex av andra kvinnor eller handikappade män eller så. Jag tycker det är en förfärlig manssyn att män som skulle vara handikappade eller inte kan få sex av andra kvinnor köper sex. Och det är det ju inte. Utan det här vanliga gifta män med eller sambo eller relationer och de har barn och de har barnstolar i framsätet. Och det är som tjejerna eller kvinnorna brukar säga att det är nästan det som gör ondast är när de har barnstolar i framsätet. För då känner man liksom att så. Här är kvinnor som blir våldtagna. Jag var med om en kvinna här i somras som precis på den här gatan köptes och eller sålde sig här. Och sen när hon hoppar in så hoppar fyra andra män in i bilen och så är det gruppvåldtäkt i flera timmar på henne. Jag menar sånt händer ju också. Ursäkta, han som kommer här nu, det här är tredje gången han kör förbi. Eller är det till och med fjärde tror jag. Det är återvänds. Just nu kan man inte köra igenom här i alla fall. Och så har han så här rutan så här öppen så tittar han. Och ändå har vi tv-kameran här. Ja, och han var väl typ, kan jag gissa att han var 30 år? Ja, 35 kanske? Men du, nu måste jag fråga dig. Varför gör du det här programmet? Jag har ju inte alltid heller haft det så där jättelätt. Naturligtvis kanske inte på den här så här illa naturligtvis. Ja. Men nu, jag verkligen brinner för just det här med kvinnor. Och, ja, det är verkligen misshandel och utanförskap och nej, men mer misshandel och sånt här, dåliga förhållanden och sådär. Mm. Inte så här grovt då, naturligtvis, men ändå. Jag tycker att det behöver komma ut. Ja, nu är han tillbaka här, så. Alltså, jag bara tycker också det är lite obehagligt här. Obehagligt, ja. Och du kan tänka dig om vi hade varit ensamma här. Hur det hade känts då, va? Ja, jag vet inte. Jag tycker det går härifrån. Nu går vi här.